Välkommen Thomas Eriksson, VD A1M Pharma AB. Kan ni kortfattat beskriva A1Ms affärsidé? Vår affärsidé det är att vi arbetar med ett kroppseget protein som heter alfa 1 mikroglobulin. Och det tror vi skulle kunna användas som en potentiell läkemedelskandidat i ett antal olika sjukdomstillstånd som har med oxidativ stress att göra. Är bakgrund, team och styrelse? Bolaget grundar sig på forskning som är utförd vid Lunds universitet. Vi har en mycket omfattande grundforskning bakom oss och sen så har vi även klinisk forskning sedan många år tillbaka. I styrelsen så har vi både bred och djup kompetens. Där finns människor med erfarenhet av tidiga utvecklingsbolag, där finns människor med erfarenhet av kliniska prövningar och naturligtvis vår forskning. Ni har troligtvis inte vinst nu, men när räknar ni med att göra vinst? Det ligger i framtiden. Som i alla tidigare läkemedelsutvecklingsprojekt som det här är ett sådant. Så det kommer att ta tid innan det genererar intäkter. Men intäkter kan genereras på många olika sätt. Om du menar direktförsäljning av ett läkemedel, det kommer ta sin tid. Det kan komma andra intäkter under tiden av partnerskap, att man hittar en utvecklingspartner till exempel. Och den betalar då på olika sätt. Så att det behöver inte dröja kanske så långt som till en färdig produkt innan det kan vara intäkter i bolaget. Ni räknar med att göra en emission nu, vad jag förstår det som, eller har ni redan gjort det? När det gäller kapitaliseringsfrågorna så är det är någonting vi ständigt arbetar med. Så det får jag be att få återkomma till. Så ni är inte listade än? Vi är listade på Aktietorget, ja, sedan i april 2013. Hur ser konkurrensen ut och varför väljer kunder era lösningar istället för konkurrenterna? Det finns ingen behandling. När det gäller vår första indikation, havandeskapsförgiftning, så finns det ingen behandling idag. Det enda behandling i allvarliga fall som finns det är att förlösa barnet. Där finns 3-4 andra projekt som arbetar på det här området som är verkligen vad som då kallas major unmet medical need. Men de har helt andra approacher än vår. Vi försöker att åtgärda en av grundorsakerna till sjukdomen. De går på symptomen. Vad ser ni som är största utmaning i dagsläget mot lönsam tillväxt? Ja, i läkemedelsutveckling så lönsam tillväxt är när du kommer ut på marknaden och du är godkänd av läkemedelsmyndigheterna. Det är den stora utmaningen som ligger framför. Där ligger ett rejält utvecklingsarbete och kliniska studier framför oss innan vi har en färdig produkt. Varför tycker du jag ska investera i A1M Pharma AB? Jag tycker man ska investera i A1M Pharma därför att vi har en läkemedelskandidat som vi ser en global potential för. Och det är absolut världsledande svensk forskning och det tycker jag är två tungt vägande skäl att investera i A1M Pharma. Tack så väldigt mycket och lycka till. Tack så mycket.